tiden som Israels folk levde som slavar i fångenskap i Egypten var en av dem, Mose, tvungen att fly undan in i öknen. Där kunde inte faraoans soldater finna honom. Och han levde där i många år. Mose vallade får i öknen. Och han hittade nya vänner. Han gifte sig också med Sipora. Och fick en egen familj. En dag när Mose var ute med fåren i öknen fick han se någonting konstigt. Det var en törnbuske som brann. Så märkligt. Trots att busken brann, brann den inte ner. Plötsligt hörde Moses en röst från busken. Ta av dig skorna, Mose. Platsen där du står är en helig plats. Jag är Gud. Jag är den som skapat hela världen. Utan mig skulle ingenting av det som finns finnas till. Lyssna på mig. Mose, jag vill att du ska gå till farao. Säg till honom att han ska släppa mitt folk. Hur ska det gå till? Hur ska jag klara det? Jag har ju så svårt att tala inför folk. Jag är inte speciell på något sätt. Var inte orolig, Mose. Jag kommer att vara med dig. Jag kommer alltid att vara med dig. Skulle jag släppa slavarna? Bara för att din Gud i en brinnande buske säger det. Gå tillbaka ska du se att busken brunnit ner vid det här laget. Om du inte låter folket gå kommer Gud att förvandla Nilens vatten till blod. Gud förvandlade Nilens vatten till blod. Men farao gav inte med sig. 7 dagar senare kom Moses tillbaka till farao. Så säger Gud. Om du inte släpper ditt folk kommer ditt land att hemsökas av grodor. Och mängd av grodor översvämmade landet. Flugsvärmar. Gräshoppor. Boskapspest. Bölder. Mörker i 3 dagar. Kvittade vilken plåga som drabbade Egypten. Jag kommer aldrig låta slavarna gå.
Jag vet den kloka Mose, som gör att farao kommer att släppa er. Det är den tionde plågan. Om du inte släpper mitt folk kommer Gud att döda alla förstfödda i Egypten. Såväl din egen förstfödde son som alla egyptiers förstfödda. Jag vägrar släppa slavarna fria! Moses sa till sitt folk: slakta ett lamm och stryk dess blod på era portar. För i natt kommer dödsängen. Men de hus som har lammets blod på sina portar kommer dödsängen gå förbi. Vid midnatt kom så dödsängen. Såväl den förstfödde sonen till farao som den förstfödde sonen till alla egyptier dog. Det fanns inte ett enda hus där inte någon var död. Men de hus som hade smetat lammets blod på sina portar, i de husen fick alla leva. Gå er väg. Försvinn härifrån. På så sätt kunde Israels folk lämna Egypten efter att ha varit slavar där i många hundra år. Detta var Pesach, den första påsken. Och den firas än idag för att minnas befrielsen. Men man firade också för att komma ihåg att dödsängen gick förbi deras hus. Pesach betyder att gå förbi. Men när väl farao hade släppt Israels folk så ångrade han sig. Samla alla soldater och ge er av efter dem! Israels folk kom fram till Röda havet. Det är faraos soldater. De kommer närmare. Vi är förlorade. Var inte rädda. Gud är med oss. Mose, lyft din stav. Delade sig Röda havet så det blev en torr landremsa för folket att gå på. Ja, vattnet blev till väggar på båda sidor. När de hade hunnit över till andra sidan så började vattnet att strömma tillbaka. Farao och hans armé hade följt efter. Och nu slöt sig väggarna med vatten över dem. Moses folk var fria. För första gången kunde slavarna sträcka på sig. Vända ansiktet mot solen och skratta. Utan att någon soldat skrek åt dem. Härlig är jorden.
skönar själarnas pilgrimsgång genom det fagra riken på jorden går vi till paradis med sång. En lång tid senare, det var också vid påsktiden, när Jesus och hans lärjungar var på väg till Jerusalem. Ja, för skulle man fira Pesach, då var det i Jerusalem man skulle vara. När de närmade sig staden sa Jesus till två av lärjungarna: gå in i byn där framme. Där kommer ni att hitta två åsnor. Gå och hämta dem. Lärjungarna hämtade åsnorna, la sina mantlar på dem och Jesus satt upp. När Jesus red in i Jerusalem var det fullt av människor i staden. Thank you.
äntligen var kungen här. En konung lika mäktig som konung David. Men Jesus fiender blev allt mer arga, avundsjuka och irriterade på honom. Skulle han vara Guds son? Hur kan han förlåta synder? Vem tror han att han är? På kvällen skulle Jesus och lärjungarna äta mat tillsammans. Precis som man skulle göra när Pesach började. Just när festen skulle börja så blev Jesus tyst och nedstämd. Han tittade allvarligt på alla runt bordet. Så tog han ett bröd. Tackade Gud. Bröt brödet. Och gav det till lärjungarna. Det här är min kropp som offras för er. Gör detta till minne av mig. Så tog han en bägare. Tackade Gud. Hällde vin i bägaren. Det här är mitt blod. Det är det nya förbundet mellan Gud och människor. Jag ger mitt liv för att många ska få förlåtelse för sina synder. När ni dricker av den, gör det till minne av mig. Du har ofta talat om att du måste dö. Men det kommer väl inte hända än på länge? Du är fortfarande ung, vad menar du? En av er som sitter här ikväll kommer att förråda mig. Det är väl inte jag? Eller jag? Inte jag. Plötsligt reste sig Judas och gick därifrån. I natt kommer ni alla att lämna mig. Och jag kommer att dödas. Nej. Nej, nej. Det kommer aldrig att ske. Även om alla andra lämnar dig så kommer inte jag göra det. Jo, Petrus. Innan tuppen gal i natt kommer du att ha förnekat mig 3 gånger. Men kom ihåg detta. När jag har uppstått ifrån de döda kommer vi att ses igen. Solen hade gått ner. Det var kallt och ruggigt mellan olivträden. Gud, jag vet vad som väntar mig. Låt mig slippa dö om det går. Men låt det ske. Det som du vill. En bit därifrån, gömda bakom olivträden, stod Judas med en grupp soldater. Den jag kysser, han är det. Judas. Förråder du mig med en kyss? Så kom soldaterna och tog Jesus. I
en fästning mitt i Jerusalem höll den romerska ockupationsmakten till. Ståthållare Pilatus var orolig. Påsken var alltid en stökig period för Pilatus och romarna. Pesach handlade ju om hur Gud en gång befriat Israels folk. Och nu hade soldaterna kommit släpandes med en bråkstake som hette Jesus. Pilatus var den som bestämde om någon skulle dödas eller dömas. Förstår du inte att jag har makt över ditt liv? Jag har bara kommit för att berätta sanningen. Och vad är sanningen? Den här mannen har inte gjort någonting som förtjänar döden. Jag har varken tid eller lust att hålla någon rättegång för din skull. Jag brukar ju alltid frige en fånge till påsk. I mitt fängelse har jag en mördare som heter Barabbas. Välja. Ska jag frige mördaren Barabbas eller er kung Jesus? Det var folkets val, inte hans. Men för att vara helt säker på att inte få skulden tog han vatten och sköljde sina händer. Jag är oskyldig till den här mannens blod. Nu lämnar han över Jesus till de romerska soldaterna. Jesus, Messias, nu kan du själv bära ditt kors till Golgata, där vi ska spika upp dig. Petrus hade följt efter och sett allt som hänt. Nu satt han vid en eld och försökte värma sig.
Visst var du också tillsammans med den där Jesus? Nej. Nej, jag känner inte den mannen. Jag känner också igen dig. Du var tillsammans med Jesus. Nej, jag svär vid Gud. Jag känner inte den mannen. Försök inte. Du var visst en av Jesus lärjungar. Ja, jag känner också igen dig. Du var ju alltid med den där Jesus. Men jag svär vid Gud, jag känner inte den mannen. Innan tuppen gal i natt kommer du att ha förnekat mig 3 gånger. Vid Golgata var det ont om plats. I folkmassan trängdes många människor. En del var ledsna, andra var arga och några tyckte det var spännande att se vilka som skulle korsfästas. Det var 2 rövare och så Jesus som skulle korsfästas. Soldaterna spikade fast honom vid korset och reste det. Om du är Guds son, gå då ner från korset. Andra har han hjälpt, men sig själv kan han inte hjälpa. Fader, förlåt dem. De förstår inte vad de gör eller säger. De 2 rövarna hade korsfästs på var sida om Jesus. En av rövarna började att håna Jesus. Men den andra sa ifrån. Tyst med dig. Vi får vad vi förtjänar. Vi är rövare. Vi har mördat och betett oss illa. Men han där, Jesus, han har inte gjort något. Han har bara berättat om Guds rike. Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike. Sannerligen. Redan idag kommer du att vara med mig i paradiset. När klockan var 12 mitt på dagen blev det plötsligt mörkt. Det var en solförmörkelse som varade i 3 timmar. Min Gud. Min Gud, varför har du övergivit mig? Det är fullbordat. Officeren som stod nedanför korset sa: han var en verkligt bra människa. Guds son. När de romerska soldaterna såg att Jesus var död stack en av dem in sin lans i sidan av Jesus kropp. Så gick de därifrån. Flera av Jesus vänner, hans lärjungar och hans mamma, stod en bit bort och grät. En man som hette Josef från Arimataja bad Pilatus om att få ta ner Jesus kropp och begrava den. Pilatus sa ja,
och Josef bad några vänner att hjälpa honom att lägga Jesus i en grav. Sen rullade de en stor sten framför öppningen. Som kommer på allt du vilar i min faders händer, skulle jag som barn väl längslas då. Han som bär för mig en faders hjärta, han ju ger åt varje nyfött dag dess beskär del av fröjd och smärta, med att vila och behag. Själv han är mig alla dagar nära, för var särskild tid med särskild nåd. Varje dags bekymmer vill han bära, han som heter både kraft och råd. Morgondagen som sorg får jag spara, om en oviss syns min vandringsstig. Som din dag så skall din kraft och vara, detta löfte gav han mig. Mig då att vila tryggt och stilla, blott vid dina löften, Herre kär. Ej min tro och ej den tröst förspilla, som i ordet mig förvara där. Hjälp mig, Herre, att vad helst mig händer, taga ut faders hand. Blott en dag, ett ögonblick i sänder, tills jag nått det goda land. Två dagar senare, på söndagsmorgonen, kom Maria Magdalena tillsammans med en annan kvinna till Jesus grav och fann att stenen var bortrullad. När de gick in i graven upptäckte de att Jesus kropp var borta. Två änglar stod plötsligt framför de båda kvinnorna. Varför söker ni den levande här, bland de döda? Han är inte här. Han har uppstått ifrån de döda.